Ja, men hallå. Dansk-Caro är här och har jobbat. Och sen så när jag kom hem så har jag stått och stekt köttfärs. Ja, jag behövde göra det också. Så man inte förstör den i onödan, utan den ska jag frysa ner och använda till det där ni har sett förut. Kommer ni ihåg? Pitabrödet, majsen. Och det var ju sån här guacamole, och det var vitlöksdressing, och det var tomater och, ja, och köttfärsen då i den här pitabrödet som man stekte. Så blev det ju som en tacorulle, kommer ni ihåg det? Sånt ska jag göra igen, därför det var så gott! Ja, och då måste jag frysa ner lite köttfärs just nu och sådär. Så det här blev en liten kort vlogg faktiskt ikväll. Ja. Jag ska gå och lägga mig snart, tänkte jag. Så vi hörs!